Edgar Strömme, hej. Jo, jag tänkte jag skulle förtälja om när han här Bureinar var hem till han här Knivgöran i Smedsbölle och skulle dricka brännvin. Som det nog alltid är när det gäller det här brännvinsdrickandet, så det är ju, man ska ta en sup när man är nykter och inga när man är full, för sen blir det ingen ordning alls. Bureinar tog ju med sig en lite mindre dunk, var på ett par gallon och får dit och sa åt Knivgöran att nu jädrar kokar du en vidrig kopp kaffe då, så. Ja, han kokade en pannakaffe och så hällde de upp så här 50-50 och drack de ur hälften och så fyllde de på med hemkörda och så drack de ur hälften av det och så, ja, så höll de ju på då tills det var lite ganska klart i koppen. Och då blev de ju fulla något tusan tunnors hål. Ja, liksom, och Knivgöran började ju skrävla, han vet du, berättade om han var karigare, vet du. Och Bureinar skulle ju inga vara sämre, så han ljög ju, han vet du, och påstod både det ena och det andra, med att han var trimmad och vet du, och åkrarna var stora och det, fast det är de mindre trädgårdsland han har, men i alla fall. Ja, så alltså, blev ju han här, Knivgöran blev ju arg han och sa att satan sitter här och ljug på mitt köksbord, sa han, och så drog han fram stora kniven, han har ju kollat ju en Knivgöran för ingenting, och drog den tvärs igenom bordet, väl, hade var kniven satt fast och det var på undersidan med där, och Bureinar blev ju rädd han, och tänkte nej satan, det där går inga för sig, så han stövlade ut, han hade ju traktor med sig, för han kunde ju inga gå dit, det är långt till Smedsbölle från Torsby, och hade ju faktiskt, han har ju nyinvesterat i en homeriter från Mattssons i Godby och drog igång den, vet du, och kom in igenom dörren, vet du, såga, vet du, Knivgöran, dörren bara till kaffeved. Och så såg han hela bordet, vet du, liksom, var radion och vad han hade, vet du, i 1000 meter, liksom, och Knivgöran blev ju riktigt rysligt rädd, han, så han skenade inte så rum och gömde sig under sängen. Och då hade ju liksom, Bureinar blev ju ledsen, vet du, såg ju vilt, ja, det slutade med att så han såg ju ner huset åt Knivgöran, för ingenting går. Så han var lite ångerfull sen då, den dag senare när Bureinar kom till mig och sa, jag har sågat sönder Knivgörans hus, alltså, att kan du komma och hjälpa till att bygga upp det då? Och så, ja, då måste man väl det om det går så där tokigt, så här. Man ska nog vara lite försiktig när man sitter och dricker brännvin, vad det kan gå precis hur som helst. Oh, tack och hej.